Vi ska undersöka energiomvandling. Vi ska titta på lägesenergi och rörelseenergi och arbete. Och för det enda målet så har jag den här släggan här som är ganska tung. Och när jag håller den på en viss höjd över golvytan så har den något som vi kallar för potentiell energi eller lägesenergi. Jag kan utnyttja den här energin men helt enkelt låta den falla. Och när den börjar falla så övergår lägesenergin i rörelseenergin. Och när den träffar golvet så har den ganska hög hastighet och ganska hög rörelseenergi. Det kan vi utnyttja för att göra ett arbete. Jag tänkte helt enkelt använda mig den här prylen som jag placerar då på ett lämpligt underlag och så låter jag släggan träffa den här prylen. Jag missa. Släggan träffar den här prylen så att den här prylen körs in i det underlaget. Det vill säga, den gör ett arbete.